Jag ser inte den. Där borta. Ja, där. Där är lite snyggt foto. Alex står med bunden och vill lyfta ut. Alex, titta gärna. Ja. Pressa er in. Kör det som du Mamma, lilla boy. Ambulans igen. I know. Ska jag stå upp? Vad tycker du? Va? Det var en... Ska jag stå upp och sitta ner? Vad tycker du? Nej, jag står upp. Jag har ett eget fan här borta. De sa man kan inte komma undan och betala. Filmar! Alex, ingen kommer veta på vem vi är. Man ska säga om någon dör, då vet man sista videon. Det kommer finnas på YouTube. Ja. Alexander förberedd, han ska ta på redan. Ja, förklart. Nu lugnar vi ner oss. Det är med kameran. Ja. Det här är för ljudet. Man måste flytta på sig så man får med lite. Men okej, Mosa. Kom igen nu. Det är Johan bakom dig, vad så du vet det. Ja. Ja. Vi pratar ju med honom. Ja. Ja. Pänna lite till vänster, va? Jag har lite blackness här borta. Och jag hälsade Moses så jag fick den här. Thank you bro. Tillbaka till sjukhuset. Certified. Alex. Jag varnar dig om den bromsar, du kommer bli påkörd. Ha? Nej, vi tog inte den här vägen sen innan. Du måste tänka ja, lite. Ja, du får tänka lite här alltså. Det är en två stationer ifrån. Jag kan förstå om du är om den bromsar, jag blir kvar. Nej, jag blir av dig. Nej. Jo, det går opposit. Tåget går framåt, vi ramlar bakåt. Vänta, om man bromsar hårt så kommer ni mot mig. Nej. Tåget går framåt, vi ramlar bakåt. Jo, kolla. Vi hamnar åt det hållet när han bromsar. Nej, vi ramlar bakåt. Det är opposit, det är opposit. Jag flög inte ditåt. Nej, men alltså... När den startar, då går jag mot det hållet. Jo. När han började gasa snabbt och gå ut. Då kanske han körde bakåt några centimeter. Då ramlar vi framåt. Det är kaskad. Ja. Kaskad. Ska jag ringa eller? Varför ska du ringa? Det går att ringa den här borta. Men varför ska du ringa? 15-14, men det går. Nej, Kina sa. Kan du inte hålla dig eller? Måste så känns det. Vi väntar vart det är. Vi har så Hey, jag har ju fan YouTube thumbnails alltså. Ja, just det. Som jag tog tidigare. Det borde vara kvar på riktigt. Är det på TikTok eller? Nej, det är YouTube. Annars skulle jag köra efter 4-5 minuter. Patrik! Snälla Patrik! Oh, du ska sätta dig snart i bussen. Jag menar, vet du det? Ja, ta det länge. Nej, just det. Vi ska åka buss hem. Sorry, grabbar. Ja, exakt. Det är fan... Jag ska flyga hem. Buss ska vi gå. En buss med 10 timmar till Stockholm. Patrik, jag måste gå till Sverige igen. Nej, Sverige. Vi går till Sverige. Lite vad ni känner alltså. Ja, vi ska gå till Sverige igen. Bro, jag simmade till Köpenhamn. Bro, jag flög till Sverige. Du kan inte flyga med. Jag kan springa på vatten.
spinning games. Ja, exakt. Du har ingen... Du har kycklingben. Ja, det är slut. En av dem. Det är Ska vi av här, eller? Lund centrum. Ja. Ska vi av här? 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 Ja. Ska vi av här?